Storlien har snö, massor av snö. Det senaste snöfallet gav järnvägens folk bråda dagar. Här står ett sovansätt inklämt i nederbörden och stationspersonalen är i full färd med att hyfsa vagnarnas något tilltuffsade exteriörer. Snöplogen är igång, men den gör här bara ett förarbete. Den plogar ihop snön till vallar och sen lämnas resten åt snöslungan. Det är en stadig bjässe, framtill försedd med snöskottningsapparatur som säkert väcker varje snöskottares livliga avund. Hela skovluppsättningen med bakomliggande strutsystem kan bringas att rotera med upp till 150 varv i minuten. Vi ska strax se hur det går till, för nu flyttar man bort sovansättet och lämnar krigsskådeplatsen åt snöslungan ensam. Nu börjar det. När slungan kommit upp i tillräcklig hastighet äter den sig med glupande aptit genom snövallarna. Men den smälter inte snöfödan. Istället sprutar den ut den ett 50-tal meter åt sidan genom ett rör i vagnstaket. På så sätt undviker man skymmande snövallar inne på stationsområdet. Och nu tror jag bestämt att slungan ensam kan sköta underhållningen. Bilstarten går på Vallentunasjön, där vi återigen ser vår PV Widengren i kilometerkamp mot Norges Björnstad och Finlands Ebb. Det är snöstorm och kallt som 17, varför SMK inte fått den publik tävlingen väl varit värd. Isloppen har blivit populära bland Nordens racerbilister och anslutningen är god och kvalificerad även när det snöar småspik. Nummer 9, schweizaren Rüsch, går in i kurvan. Senare fick han gå ut ur tävlingen på grund av punktering. Finnen Ebb kör om Gunnar Torssell och når slutligen tredje placeringen. Men publiken ser ut att ha på känn vem som kommer att ta hem de flesta sticken. Vem som är Nordens fartkung. Just han, ja, P.V. Widengren. På is lär han väl förresten vara världschampion och segerkonterfejad för jag vet inte vilken gång i ordningen. Slutligen två sätt att hålla sig varm på Vallentunasjön. Här det ena och här det andra. Kapten Millers eget lilla sätt som dock inte rekommenderas till mera allmänt bruk. Zephyr är i luften. Vår reportagemaskin har definitivt flugit ur boet. Järnvägsverkstädernas maskinhallar i Linköping. Och nu ser vi den landa på Hägersnäsvikens is utanför Stockholm. Direktör Olof Andersson från Svensk Filmindustri och generalkonsul Erik Åkerlund från Stockholms-Tidningen hälsar flygare Åke Söderberg välkommen. Och minuterna efteråt himla hänger de två direktörerna i inspektionsrond över Stockholm. Med stor förslagenhet och järvhet har fotograf Wikström utifrån vingen lyckats fånga deras nöjda miner då de ser sina företag in under sig. Från Stockholms centrum är det en knapp minuts Zephyr-svävning ut till Råsunda filmstad. Säkert avbryter vårt motorbrum de sista sentagningarna med Gösta Ekman i Svedenhjälms. Men det ofoget törs vi kosta på oss denna första dag med Zephyr. Till slut en vacker bild av tre Zephyrare, vevad av mig själv. Han i mitten är Bristol Wikström, mannen bakom vår flygande kamera. Och de två omkring honom är Åke Söderberg, Zephyr-styret själv och tidningsreporter Besson. Råsunda har haft ett intressant besök. Sveriges delegat i Nationernas förbund, statsrådet Östen Undén, har varit ute hos SF och ljudfilmat. Här demonstreras filmvärldens mysterier för en herre som i vardagslag är van vid helt andra kulisser.
och här är Råsundas maskör i full färd med de nödvändiga förberedelserna. Statsrådet ska i sin ljudfilm ge en kort sammanfattning av fredstanken, och dessa hans ord kommer att inleda den högintressanta filmen Världen i brand, som uteslutande är sammansatt av autentiska arkivbilder. Världen i brand är en film som visar bilder ur krigets historia. En del av dessa bilder ger oss glimtar ur den yttre fasaden. Praktfulla trupprevyer, kejsare och kungar såsom överste krigsherrar. Hjältar som återvänder från striderna, omfamnas och medaljprydas av sina generaler och tilljublas av folket. Men innan bildserien slutar har vi upplevt tillräckligt av naken, skräckfylld verklighet för att känna på oss att vi skymtat krigets verkliga anlete. Heroiskt har människorna gått mot döden. Miljoner och åter miljoner har offrat livet och bragt sina närmaste i nöd och elände utan gräns. Och allt detta lidande för mål som det endast höga förmå fatta. Och ändå, när det gäller krigets avskaffande, fruktar man att människornas moraliska egenskaper inte ska räcka till. Att individerna, på grund av den mänskliga naturens bristfällighet, inte ska kunna uppbjuda det mod, den självtukt och den solidaritet som krävs för fredens organiserande. Därför skulle krigets avskaffande inte vara möjligt och kriget vara oundvikligt och evigt. Sanningen är tvärtom den att det folk som under krig har visat sådan offervilja och sådan sammanhållning förvisso äger de egenskaper som fordras för att bilda ett folkens förbund mot kriget, där varje fredsbrytare reser mot sig förbundets samlade makt. Inom vårt eget land går vi inte omkring rustade till tänderna i fruktan för överfall från varandra. Statens inre rättsordning, i vars skydd vi lever vårt dagliga liv i trygghet för våldet, förmår ordna individernas mellanhavanden och tygla deras våldsbrister. Av den organisation som skulle binda folken samman i en internationell gemenskap fordras ingalunda fullkomligheten. Ett folkens förbund är inte för sin framtid beroende av att människorna blir änglar. Det räcker att människorna, när det gäller förhållandet till främmande folk, inte känner sig som vilddjur så snart de nationella intressena bryter sig mot varandra. Redan för årtusenden sedan var denna sanning insedd, som en forntida grekisk diktare har givit uttryck åt. Havets och skogens djur och luftens vingade skaror fritt må förtära varandra, ty dem är ej rätten förunnad. Människornas släkte är rätten given, den yppersta gåvan. Vi lever i en brytningstid, trevande oss fram mot något nytt, men under ständiga återfall. Än vågar vi dristigt hoppas, än sjunker förhoppningarna. Men en sak är viss, och det är att vårt släkte kan gå emot en ljusare framtid endast om det beslutsamt och segt fullföljer tanken att genom ett folkens förbund rygga oss mot kriget. Ja, det är så.
Här kommer alla som går Tor Modén från Södra Teatern. Jag vill bara säga det att jag tycker det var en väldigt skojig och trevlig film. Och hon, den där lilla Jessie, hon var väldigt rar. Stora, underbara ögon. Och så fanns någonting visst svenskt över henne. Hon hade en jädran söt Norrköpingsnäsa. Här kommer Katie Rolsen från Södra Teatern. Ja, och jag kan bara säga att Jessie Matthews, hon var underbar. Hon kan allt, och det är alltid roligt att se och höra folk som kan allt. Det kommer Grete Boxholt också, tror jag att jag. Ja, min största önskan är att bli som Jessie Matthews. Och här kommer vår stora internationella dansstjärna från Paris, Carina Ari. Ja, det finns så mycket att säga om Evigt Ung. Det är så underbart att se en film där det bara både finns bedående söta människor att se på och som kan någonting dessutom. Alldeles en underbar eftermiddag. Det var roligt att uppleva den en stor artist. Jag har sällan sett något så mycket kunnande på en hand eller på en fot. Gå och se henne alla. Ja, nu har ju balettmästare Vilsanske sagt allt som jag skulle säga. Jag får säga att hon var underbar helt enkelt. Och så var det ju en stilig film för övrigt. Mycket vackra dekorationer och bra spel på alla händer. Så jag rekommenderar filmen. Och nu kommer lilla Åke Söderblom från Södra Teatern. Han är ingen tungviktare. Det var en hemskt bra film. Som revyfilm absolut den bästa jag sett någon gång. Och så är hemskt skojigt att se så vältränade och vältrimmade artister. De kan faktiskt allting. Nu kylar jag hem och tränar.